vecka av gravid vecka för vecka. Vecka 30 fucking 7. Vi är i fjällen. Det ser ni väl på stilen. Välkomna, nu ska ni få hänga med på en snövecka. Ha en härlig promenad, tjejer. Hej mamma, oh my god, du var så lisa du. Wow. Här är vårt sovrum. Egentligen brukar sängarna stå där och där, men vi har satt ihop dem såklart för vi gillar att sova nära. Och jag älskar vardagsrummet. Alltså, kolla hur fin öppen spis. Och kolla, här är backen. Alltså, det är helt sjukt, men det är typ, ser ni ens någon? Ja, det är typ 3 pers. Alltså det finns en huvudstuga som är liksom original 70-tal. Här är helt, alltså det är så knäpptyst att man nästan, alltså det känns helt sjukt att vara här. Men det är här jag sitter och jobbar. Alltså det är så jäkla, jag tycker det är så fint. Så lyxigt med det här höga i taket och bara, wow. Okej, någonstans här ska det finnas en tvättstuga och vi måste hitta den. För Maika, hon har kladdat ner mina grejer och sina grejer. Vart kan bastun vara? Nej, inte bastu, vi ska inte tvättstuga. Där står det bastu. Kolla! Ska man boka? Det visste jag inte. Helskotta, den var låst. Jag har ju redan pratat med er om själva gravidförsäkringen, men nu tänkte jag lyfta Trygg Hansas barnförsäkring. Det finns statistik på att de flesta som väljer en barnförsäkring till sitt barn väljer just barnförsäkringen från Trygg Hansa. Den här barnförsäkringen ger skydd tills barnet är 25 år. Och om du tecknar barnförsäkringen innan barnets 3-årsdag, då får du 30% rabatt. Och barnförsäkring behöver inte vara dyrt, utan du väljer liksom ett försäkringsbelopp och sen så justeras din kostnad för försäkringen efter det. En annan smart grej som ingår, det är familjehjälpen. Där får du personlig guidning om på vilket sätt samhället kan ge dig stöd om du skulle behöva för ditt barn. Och så kan man fråga sig typ så här, men okej, vänta, vad gör en barnförsäkring? Varför ska jag ha en? Jo, jag ska berätta. Barnförsäkring ger ersättning och stöd om ditt barn skulle bli sjukt eller råka ut för ett olycksfall. Och jag hoppas innerligt att det inte behöver hända någon i hela världen, men det är farligt att leva. Det är därför det är så underbart. Och den största skillnaden en barnförsäkring kan göra, det är till exempel om ditt barn skulle bli så sjukt eller skadat att det inte kan jobba i vuxen ålder, då kan du få flera miljoner i ersättning. Nu kommer det folk hit. Sorry, det blev invaderat av människor där. Nu fortsätter vi prata om Trygg Hansas barnförsäkring. Dessutom får ni direkt ersättning om barnet skulle drabbas av vissa sjukdomar, och det kan vara väldigt skönt att slippa oroa sig om pengar i en så tuff tid. Det kan vara skönt att bara kunna lägga det liksom åt sidan. Och en sak som jag brinner för lite extra med Trygg Hansa, det är ju att när man tecknar sin försäkring hos dem, då bidrar man ju också till att BRIS kan vara öppet dygnet runt. Och sen bidrar de också till att tusentals barn lär sig simma varje sommar. Det tycker jag är superviktigt, för jag älskar ju att simma och åka båt och vara på vatten. Och jag känner bara, nu är vi i skidbackarna. På somrarna är vi vid vattnet. Alltså, jag är så vaksam. Jag är ju lite orolig av mig. Man vill verkligen att ens barn ska klara sig och absolut inte råka illa ut. Men man kan ju inte sluta leva, fast det är läskigt med skidor och det är läskigt med vatten, även om det är liksom det underbaraste som finns. Livet är utmanande för en förälder, kan jag tala om för er.
Hoppas ni har lärt er någonting och ni tyckte det var intressant. För jag tyckte att det var asintressant att lära mig hur det funkar. Så om ni ska teckna en barnförsäkring hos Trygg-Hansa, teckna direkt när du kommer hem från BB, så du sen bara kan kasta dig i småbarnsbubblan och fortsätta vara där på ett tryggt sätt. Mua. Alltså det är så underbart att vara i fjällen. Majka älskar det. Vi älskar att vara alla i hela familjen här tillsammans. Vi äter frukost, äter vi själva, men lunch och middag så kör vi tillsammans gemensamt hela familjen. Det är Philips familj som har en andelsstuga här uppe. Vi får jättemycket avlastning med Majka, vilket är skönt. Och hon får lära känna sin familj bättre och bättre och bättre. Och det älskar jag att se. Och jag trodde inte att det skulle vara så härligt att vara här. Men det här gör verkligen gott för min själ. Alltså jag blir typ lugn och harmonisk och lycklig. Och det är så skönt att bara få ett miljöombyte. Det är jättebra luft här. Det är ett magiskt landskap. Alltså vi alla bara njuter. Och det är så härligt att vara tillsammans så kollektivt med sin familj. Och alla bara hjälps åt. Det betyder så mycket. Alltså, ursäkta, är det fjällluften som gör det här? Är det fjällluften som gör att jag mår så bra som jag gör? Alltså, hallå? Ser ni magen här? Tiki, tiki, tiki. Tiki, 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 tiki. Tiki! Nej men alltså, seriöst. Alltså, jag har mått bra. Nej, okej. Okay. Fan, som Fille säger. Gumman, du har mått bra i 10 minuter nu. Och därför är du glad. Nej men så här, jag tror jag har en lång bebis inom mig. För att jag tror att den trycker upp mot mina lungor som gör att jag inte kan andas. Så jag är andfådd. Men jag har inte, jag måste sätta mig. Jag har inte mått så illa den senaste dagen. Nej, de senaste 2 dagarna kanske. Och det känns ju så här. Man blir så glad när man plötsligt så här hinner med lite saker. För att man ligger inte bara och mår illa hela tiden. Så jag är jätteglad. Men jag måste berätta en annan grej för er som jag har tänkt på. Vänta, det här kräver lite närhet. Av olika anledningar har jag pratat mycket om min förlossning de senaste dagarna. Min kompis har precis fått barn, en nära vän till mig. Och ni hör Majka i bakgrunden. Bra. Hon röjer runt i lådor. Majka! Inte leka med knivarna! Skoja! Excuse me. Min förlossning förra gången med Majka, den var ju supermagisk och lyckad. Snälla, kolla min förlossningsvideo om ni inte har sett den. Och jag tänker på så här, varför blev den så lyckad? Jo, vet ni varför söt någon så här? För jag förberedde mig. Jag läste den här boken, Föda utan rädsla, från ax till limpa, heter det så, jag tror det. Jag läste den med Filip. Jag hade tiden att vara närvarande i min graviditet på ett annat sätt än jag kan nu när jag hela tiden har Majka, jag har massa jobb, jag har massa grejer på gång hela tiden. Så med det sagt så är det dags för mig att börja ta tag i det här. Alltså avsätta en kvart om dagen, kanske efter, direkt efter Majkas nattning, att jag och Filip liksom bara bondar och pratar om förlossning, om sådana saker, om graviditeten, att vi är i det mycket mer än vad vi har varit hittills. För när det väl gäller, när det är dags för mig att föda barnet, då vill jag vara i kontakt med den kloka delen av mitt varande tänkande. Förstår ni? Jag vill inte vara i det här paniktillståndet, utan jag vill verkligen kunna vara så här fokuserad och engagerad, alltså veta exakt vad jag ska göra. För jag tycker att min uppgift när jag föder barn, det är att fokusera på oxytocinet, alltså den här må bra hormonet. Och jag vill verkligen genuint kunna vara i det. Jag tror verkligen typ alla situationer i livet, det handlar om förberedelse. Det handlar om att förbereda sig och vara beredd. Och jag känner faktiskt att jag har levt ett liv där jag har varit i väldigt mycket kontakt med mig själv och med mitt inre, med mitt sanna jag. Och jag är fortfarande väldigt nära mitt sanna jag. Men harmonin ruckas ju lite när du får barn, för att du har inte tiden för återhämtningen. Du har inte förlåt, man har tiden, men jag har inte prioriterat återhämtning, meditation och mig själv. Jag har prioriterat Majka och nu kommer jag prioritera Mini några år. För att sen kunna ta större plats själv igen.
Okej, det här blev lite flummigt älsklingar. Men till nästa vecka, läxa till fröken Fikas här, det är att börja förbereda mig på förlossningen, okej? För då ska jag berätta för er hur jag har lyckats förbereda mig och hur det känns inför förlossningen lite mer. Och jag har en ny vagn, en Duo. Alltså jag är så glad. Vi ska skruva ihop den nästa gång. Älsklingar, tack för att ni har kollat på Gravid vecka för vecka. Pussar dig själv från mig. Ha en strålande vecka, vi ses.